Från idrotten och det regnar. Man kan se det på en bil och man kan hitta någon. Så nu ska jag gå in i min bil. Vem ringer då? Det är du som håller på. Ja, det var Felicia. Ringer du Felicia? Nej. Ja, men Felicia är ju bakom dig där. Där. Öppna telefonen.